Micke och Mattias mamma Karin var den som hade gården segelrum från början och spåren efter henne lever kvar. Bröderna påminns om Karin så gott som dagligen, även om det nu gått 2 år sedan hon hastigt gick bort. Jag fick beskedet vid efter jul att hon hade cancer. Hon gick bort i februari. Det gick ju jäkligt fort. Mamma visste om det lite innan, men hon ville inte säga någonting till oss före julafton. Och sen är vi där inne. Så liksom kommer läkaren in och säger, ja, det finns inget att göra. Liksom. Och då hade jag inte hört någonting innan, så då var det ju... Vi har varit ju precis vansinniga. Det har varit lite krig där på sjukhuset. Annars så gör det så att du väger den full. Tömmer ut det som är i och så tomväger du så kan du dra bort det. Innan man har ju liksom känt att man har försökt att hänga med i beslut och vara duktig och sova. Men alltså det är klart att det, då var det ju definitivt. Ja, vi var ju tvungna att liksom bestämma oss. Ta ansvar och liksom, jag tar ett beslut, vad gör vi? Ja, slutskedet där så var det att du fick ta hand om lagorn här. Och... Jag bor ju, ja, vi är ju där just nu. Man lever ju hennes liv, det känns som. Ja. Ja, du framför allt, för du är ju som sagt här mest. Men det... Kan du ta en paus och vi bara sätter oss? Ja, vi kan ta en paus.